Hallå där ute i YouTube. Det är jag som är glad och sur, för jag kan vara glad och sur. Och jag är på stranden. Med en kokjord. Nej. 2 och 3. Låt oss gå. Nu ska jag visa er. Det blåser lite här nere nämligen. Men i morse var det svinkallt. Det var 7 minusgrader. Eller jag menar 7 plusgrader. Men det var liksom disigt och dimmigt och sånt. Och jättefuktigt. Så det blev så kallt så jag behövde ha mössa och vanta på mig. Så kan det gå ibland. Men ja, jag går här nere på stranden. Och chillidillar. Havet är vackert, måste jag medge. Jag går på något som kallas Doggy Shit Beach. Ja, Doggy Shit. Men det var uppe att det är ett hundbad, ungefär. Så därför, ja. Det var min före detta lärare som lärde mig att det kallades för det. Så. Det var det. Har det hänt något sedan förra vloggen? Nej, inte så mycket direkt. Det har bara gått någon dag sedan dess. Typ. Så ja, det har väl inte hänt så jättemycket. Det som är intressant dock, det är att imorgon, om jag nu har uppfattat det rätt, så imorgon så kommer Nintendo ha en konferens där de avslöjar pris- och premiärdatum för Wii U. Och det ser jag fram emot jättemycket. För jag ska skaffa den konsolen. För att jag är en Nintendo-fanboy. Det har blivit så. Men ja, så därför ser jag fram emot det. Jag har ingen aning om vad jag är. Kul. Cool story, bro. Tell it again. Jag måste klippa mig. Jag gick fel, så jag måste gå lite tillbaka. Men ja. Och Nintendo har dessutom dementerat ryktena om en försening för Wii U. Och säger att det kommer släppas redan i år. Vilket känns väldigt bra. Det som också är bra är att på premiärdatumet så kommer de också släppa New Super Mario Bros. U. Och jag bryr mig inte om vad alla andra säger. Att alla New Super Mario Bros. Dåliga och att de liknar varandra för mycket. Visst, de liknar varandra. Och sista bossen liknas väldigt mycket vid varandra. Men strunt samma, det är kul. Och därför så tänker jag skaffa det ändå. För jag gillar Super Mario. Det är jätteroligt. Ursäkta mig, behövde rapa lite. Jag är uppe och går i sanddynorna. Vet inte om det är så smart. Så ja. Det är fortfarande lite kallt ute, men nu har solen kommit fram så det värmer ganska mycket nu. Så ja. Så ja. Är det min nya catchphrase eller? Så ja. Så ja. Nej. Sorva. Kokoromori. Det var inget. Konnichiwa. Arigato gozaimasu. Jätteroligt. Jag älskar japanska och japan och japansk mytologi och sånt. Det är jätteroligt. Nu blir jag sugen på att spela Okami bara för det. Men ja, det får jag göra sen. Jag har engelska lektion nu. It's pretty great. Jag vet. Varför filmar jag då? Jo, för jag tänkte att
ett avsnitt i vloggen dröjer inte så lång tid att filma. Plus att det jag ska göra är jobba självständigt. Och det gör jag ju. Just nu. Så. Solen är här bakom mig. Typ där någonstans. Row. Harrow, please. Hurry, hurry. Eat my rice and curry. Ha, nej. Nu ska vi inte vara sån. Jag hatar människors näsor. De suger. Liksom, man går där och så bara... Och det är jättejobbigt. Och fult. Och grej. Du. Men snart så börjar jag på ännu en ny serie här på min kanal. Och det får ni se vad det är när det kommer upp. Men jag hoppas att tekniken ska fungera så att det kommer upp snart. Jag tror nog att första avsnittet av det blir kanske typ fredag, något sånt. Men vi får se det. Har man sagt A får man säga B, sen får vi se vad det är. Kul om det är ett F. Shit. Shit mot böjkon. Ja, och ett nytt avsnitt av mitt musiktips kommer nog upp ungefär samtidigt som det här avsnittet, tror jag. Så det är så. Min snygga frilla. Det är fåglar här. Hej då!